Rapportsäsongen har ju även kommit igång i USA. De har lite före oss till och med, så det har kommit lite fler rapporter. Mm. Vill du berätta lite? Ja, det som man har kunnat säga hittills då är att det har varit övervägande positiva rapporter om man jämför med analytikernas förväntningar. Drygt 70% har varit bättre än väntat. Och det brukar ligga på en övervikt positiva, så det är inte så att det här är något helt uppseendeväckande. Men det som är intressant är att det har kommit väldigt mycket banker, i princip alla storbanker har släppt rapport. Och där är det tydligt att de har fått en jätteboost av handeln på framförallt obligations- och räntesidan som det har varit jätteaktivitet på. Mm, mm. Och jag tänker på det här med att så på vilket sätt har USA-valet och det faktum också att Feds räntehöjning, hur påverkar det här? Ja, men just i bankerna så har det redan påverkat mycket. Om man tittar på industribolag och så där så tänker man att det ska komma längre fram när de här infrastruktursatsningarna och skattesänkningarna faktiskt slår in och att det handlar om fler kvartal bort. Så att det är många som har varnat för att ta inte ut den här Trump-effekten för den kommer först senare. Men just i bankerna så har det redan kommit eftersom dels gjorde valet då att många har positionerat om sig i sina obligationsportföljer. Obligationsräntorna har ju varit på nedgående i 20-30 år så att man har kunnat ligga ganska still i sina portföljer kanske. Men nu är det tydligen många som har omallokerat rejält då under fjärde kvartalet. Dels på grund av valet och dels på grund av att Fed höjde räntan i december. Så att hög aktivitet innebär mycket affärer för bankernas tradingavdelningar och de som då handlar med kunderna. Både på valutor och räntor och det sätter ordentliga spår i bankrapporterna i USA framförallt. Då, men det återstår att se om det fått lika mycket skjuts i Europa. Just det. Man kan ju konstatera som sagt att det har varit en bra start för rapporterna som kommit. Men betyder det här att det blir positivt i sin helhet? Ja, man kan ju inte ta det för givet såklart, men det är bättre att det börjar bra än att det börjar dåligt. Och som jag var inne där på industribolagen så kommer inte effekterna synas riktigt än. Däremot så har man ju sett i konjunkturmätningar där man mäter inköpschefernas humör och man har sett småföretagarnas humör att det har faktiskt gått upp rätt rejält efter valet. Så att positiva företagare gör ju fler affärer och det kommer ju gynna alla bolag. Så att jag tycker att man kan ha ganska positiv syn inför den här rapportperioden.